som ni ser, det är SJDs, Svensk Judisk Dialog, som har arrangerat det här. Så ska jag vilja tacka er alla för att ni kom hit idag. Så stort tack till er allihopa. Detta, som ni har märkt, är Stockholms första kippavandring och vi hoppas på fler. Och nu vill jag börja med att presentera Cecilia Wikström från Folkpartiet som ska prata lite och vi kommer öppna upp för frågor efteråt. Så, tack så mycket. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Det är för mig en stor ära att vara här och möta er den här dagen, som vi firar i tacksamhet över att yttrandefriheten och religionsfriheten ännu är stabila fästen i demokratin Sverige. Och det tycker jag är värt en applåd. Sverige har den äldsta grundlagsskyddade yttrandefriheten i hela världen. Det var 1766 som liberalen, prästen Anders Chydenius, stadfäste detta i svensk grundlag. Det innebär rätten att yttra sig, att tala, skriva, publicera sig fritt. Det har kommit att innebära också rätten att tvivla och rätten att tro. Tro på den Gud som man önskar. Rätten att leva sitt liv som man väljer. För detta är jag mycket, mycket stolt. Men den rättigheten är inte alldeles självklar. Europas blodiga historia har visat att rätten att tänka, tro, skriva är inte garanterad för alla och överallt. Min gode vän och förebild och läromästare Per Ahlmark, han har sagt det tydligt och klart. Och jag citerar honom: det börjar alltid med judarna, men det slutar aldrig med judarna. Det slutar alltid med demokratins försvagning eller undergång. Och där slutar Per Ahlmark citatet. Men hela Europas historia vittnar om detta. Förföljelser på gromer har avlöst varandra. Och ytterst naturligtvis är det förintelsens offer som dog på nazismens altaren i gaskamrarna som vittnar om detta. Med intolerans, hat och förföljelse och död. När förintelsens offer dog, så dog en hel värld med dem. Det finns ett judiskt tänkespråk som säger: den människa vi minns är inte död. Hon lever så länge hon finns i någons minne. Vår plikt här idag på denna plats mitt i Stockholm är att fortsätta att minnas och att fortsätta kämpa för det som var satt ur spel under de mörka kapitlen i Europas historia. Vår plikt är att minnas Europas 1900-tal så kantat av blod, död, förintelse och hat. Präglat av krig och undergång. Men vi måste också komma ihåg att på denna fredliga plats mitt i Stockholm är judiskt liv och judiska traditioner också idag hotade. I demokratin Sverige, i EU, är judiskt liv och judiska traditioner, judisk tro, prövad och satt under hot och förföljelse också idag. Antisemitismen brer ut sitt fula ansikte och kastar djupa skuggor också idag. Hatet riktas mot människors livsåskådning och tro. Hatet riktas också mot judar. Hatet riktas mot den judiska staten Israel. Och det tycks mig som om de dyrköpta erfarenheterna av mördandet fallit i glömska. Och det här får inte fortsätta. För lidandets tecken bärs vidare idag av överlevarna från förintelsen.
bärs vidare av deras barn och deras barnbarn, men måste också bäras av mig och dig. Det är därför vi är här på jorden. Att verka för det som är tolerans och godhet, och att se till att lidandets historia förs vidare så att det aldrig någonsin upprepas. Mitt namn är Emma Henriksson. Jag är riksdagsledamot och gruppledare för Kristdemokraterna i riksdagen. Det är en ära för mig att få vara med här idag. Att jag som kristen får vara med och stå upp för våra gemensamma värderingar. Att var och en ska få stå för sin egen tro. Att man ska få visa vem man är och vad man tror på. Inte behöva skämmas. Inte behöva frukta. Var rädd för att få glåpord eller ännu värre saker mot sig. Som gruppledare hade jag förmånen att i våras vara tillsammans med talmannen och de andra gruppledarna i USA. När man högtidlighöll i kongressen Raoul Wallenberg. En av USAs ganska få hedersmedborgare. En av de första faktiskt. Under den resan så fick jag vid flera tillfällen också möjligheten att sitta ner och samtala med judar. Judar som själva hade överlevt förintelsen. Eller judar som hade nära anhöriga som hade överlevt förintelsen. Jag träffade också företrädare för den judiska befolkningen. Och jag fick stå till svars. Jag fick frågan, vad gör ni i Sverige egentligen? Vad gör ni för att judar ska kunna känna sig trygga i ert samhälle? Skäms du inte för att judar i Sverige inte kan känna sig trygga? Och det gör jag. Jag skäms. Och jag ska skämmas. Därför att det är vårt gemensamma ansvar att se till att alla människor i vårt samhälle kan känna sig trygga. Att man ska kunna lita på att vårt rättsväsende ställer upp. Men också att alla medborgare runt omkring faktiskt står upp för de värderingarna som vi alla tar som självklara ska gälla i vårt samhälle. Sverige har vid flertal tillfällen fått stå vid skampålen när internationella organisationer har granskat Sverige och Sveriges hantering av den judiska församlingens situation eller de judiska människornas situation i vårt land. Vi har fått skämmas inför OSSE och andra organisationer som annars brukar slå ner på icke-demokratiska staters hantering av mänskliga rättigheter. Vi har från och med 2012 eller i 2012 års budget avsatt 4 miljoner som ett engångsbelopp för att stärka säkerheten. För att det behövs, för att det är helt nödvändigt. Jag hoppas att vi aldrig mer behöver göra det. Därför att man ska kunna känna sig trygg utan särskilda säkerhetsåtgärder. Idag kan man inte det. Därför har vi blivit tvungna, och jag är glad att vi har vidtagit den åtgärden. Men framförallt vill jag vara med och jobba för att sådana åtgärder inte ska vara nödvändiga. Shabbat shalom, mina kära judiska vänner, mina judiska mödrar, mina judiska fäder, mina judiska syskon. Mitt namn är Sudhakar Raghupati och jag har indisk påbrå och jag är född och uppväxt här i Sverige. Och jag är praktiserande hindu och jag representerar en organisation som heter Sveriges unga dharmis och ashavaner. Som är en ungdomsförening för unga hinduer, buddhister, sikher och zoroastrier här i Sverige. Jag vill bara säga lite kortfattat att historiskt sett har hinduer och Indien alltid stöttat Israel och judarna. Vi har haft en nära historia tillsammans. Och jag vet inte hur mycket ni vet att även hinduer eller de dharmiska minoriteterna har det svårt i många länder som Pakistan och Bangladesh och i Afghanistan. Det uppmärksammas nyligen ganska mycket, inte i den svenska media men däremot i, om man kollar på nätet, internet, så kan man se att även hinduerna har det väldigt svårt i Pakistan. Hinduerna har det väldigt svårt i Bangladesh. Och även i Afghanistan. Det är många sikher och hinduer som lider där på grund av förtryck mot religion, kultur och tradition. Så vi känner igen det som ni judar går igenom. Vi går också igenom det. Men media håller tyst. De pratar inte öppet om det förtryck som pågår. Så jag vill bara säga att vi måste hålla tillsammans. Vi måste kämpa tillsammans för demokrati och våra rättigheter. Och kämpa mot allt förtryck.
Vi spelar ingen roll vilka religioner vi tillhör eller vilken tradition vi kommer ifrån, vilket land vi kommer ifrån. Alla har vi våra religiösa rättigheter och rättigheter för tradition och kultur. Vi måste hålla ihop och kämpa för demokratin och våra rättigheter. Herrens frid, Guds frid. Tack så mycket. Tack så jättemycket.